kärlek, fa la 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 la. Låt vår mistel föda kärlek, fa la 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 la. Ja, vi måste alla medge, fa la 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 la. Att vi känner julens glädje, fa la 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 la. Järnexprut står julesalen. Ah, det ska vara många, många järnexplats. Väntar blott på julas. Vad är det här för mycket järnex? Åh, ta det lite lugnt, park. Liksom för så många gånger. No, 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 no. Var är misslarna?